Nummer 4, Neona Princess, Johan Untersteiner. Mitt i banan, 7 Västerbo Magnifik. Långt ut i spåren kommer 12 Backfire. 4 Neona Princess, 12 Backfire närmar sig. Men Untersteiner firar orörda triumfer. Här är det nummer 4, Neona Princess, Johan Untersteiner. Johan Untersteiner, Neona Princess. Att vinna ett av de klassiska svenska unghästloppen är få förvunnat. Det är mycket som ska stämma och man får bara en chans med sin häst. I år gick det er väg. Ni skrev in i historieböckerna för alltid under månaden när ett fantastiska sto, Neona Princess, vann både försök och final av storkampionatet på Axvallatravet. En finalseger som förutom stor prestige var värd över eller 1 000 000 kronor. Det gör ett månadens hästägare i juli 2014. Yes. Kanon! Ja. Det tackar vi för. Mm. Halmstadtravet, en blåsig sensommardag i augusti 2014. Storchampionatsvinnaren Neona Princess är på väg in från hagen. Och precis som vilken vanlig dag som helst i hennes liv vill hon bestämma allt själv. Och att fyraåringen är en tuff dam är även något som tränare Peter Untersteiner ofta får erfara. Hon är ju lite oj, hon är lite egen. Får jag inte ta det på rumpan? Hon är lite egen, men det är ingen fara. Hon har ju blivit mycket stabilare. Jag tror hon börjar veta om att hon är bra nu. På besök i stallet är några av Neona Princess ägare i aktiebolaget Ybena, som baklänges blir Aneby. Och det är från just den lilla småländska byn Aneby som de flesta av de 11 delägarna bor. Idag besöker de Stall Untersteiner för att ta emot utmärkelsen som månadens hästägare i juli 2014. Den månaden där deras stentuffa sto Neona Princess skrev in sig i historieböckerna för alltid som vinnare av storchampionatet på Axevalla. Ja, det var ju magisk var den ju. För det första att veta att man är med i ett sånt klassiskt lopp. Alltså det är svårt att förstå fortfarande tycker jag. Och hela den dagen är som ett skimmer av magi på något sätt. Det var ju rent lyckorus och ja, nej. Och sen, ja, nej, det var helt, jag tycker det var helt otroligt. Det var helt fantastiskt. Så det kommer man leva på länge så. Vi stod på hästägarläktaren precis vid mållinjen. Ja. Mm. Och vi har sett på bilder som är tagna efter att det är 11 stycken som står med händerna rätt upp i luften. Och det kanske är vi. Det är svårt att se vem det är, men troligtvis är det vi. Nu var det ju inget ljud på bilderna, men det hördes nog att vi var de som stod som slutsegare. Det var kul. Ja. Under 2005 bildades Ybena och bolaget köpte in ett antal travhästar. Däribland Dew Princess som efter avslutad tävlingskarriär bland annat blev mamma till miljonären Good S Princess. Och så den senaste stjärnan Neona Princess med gigant Neo som pappa. Och delägarna, 9 män och 2 kvinnor, de förstod snabbt att det här var en häst utöver det vanliga. Det var ju nästan direkt faktiskt. Man såg att när hon var 3 år där så hon började ju med ganska många vinster med en gång. Och första loppet var väl i Vaggeryd, va? Och där såg man ju då att direkt när det kom upp en häst på utsidan så bet hon tag i grejerna bara skulle vara först. Så redan där började ju en del ana att hon har en vilja av stål, den här damen. Jag kan ju säga en rolig grej här. Första gången när hon vann på Vaggeryd, då var ju Loket och professorn, de var ju där och var konferensier och då sa Loket när vi kom upp i vinnarcirkeln: njut av det här nu, för det är kanske enda gången ni kommer upp i vinnarcirkeln, sa han. Och det är ju ord som klingar, det är ju rätt roligt. Jag har inte träffat Loket sedan dess, tyvärr, men däremot har jag träffat professorn. Årets storchampionatsvinnare har en skötare som heter Erik Höglund och han har fått jobba hårt med att fostra den bestämda damen Neona Princess. Att han sedan fick stå vid sidan och se sin ögonsten vinna ett så stort lopp betydde såklart lite extra. Ja, det var helt sjukt. Alltså, jag är född på den banan och varit där varje tisdag.
när jag gick på gymnasium där och sådär. Så att det var ju liksom största ever på något sätt. Tror man aldrig skulle kunna hända. Så det var väldigt kul och det var ju många som jag kände som var på plats och sådär. Så det var ju riktigt kul att få bli lite uppmärksammad och sådär liksom. Det är klart det var ju hur kul som helst. Sådär just få uppleva med en häst som man tycker så mycket om. Det är väl själva den grejen. Vi har gjort det här ihop liksom. Varit med från första början och varit med på hela resan liksom. Hon har infriat drömmar som man aldrig trodde skulle kunna slå in. Så hon har ju, ja, hon är ju otrolig. Henne, hon kommer ju alltid vara i våra hjärtan på ett särskilt ställe. För det hon har gjort är unikt skulle jag vilja säga. Hon har en unik talang, unik vilja. Och vinna ett sånt här lopp som storchampionatet, då blir hon ju faktiskt historisk. Som vi blir påminda varje år att vi har haft Neona nu när de pratar om storchampionatet. Så är det ju. Mm. Neona Princess tränare Peter Untersteiner upplevde ett av sitt livs bästa travdagar den här soliga söndags eftermiddagen på Axevalla. Han tog 4 segrar på V75 och sen toppades allt med att sonen Johan fick vinna storchampionatet med lilla Neona Princess som har ett löphuvud av ädlaste valör. Det är ju det är många som har sagt, ångrar du inte det att du inte körde Neona? Nej, den här dagen blev ju ännu bättre tack vare han körde henne, tycker jag, om man sammanfattar det hela. Att jag vann 4 V75-lopp och sen avslutade hon med storchampionatet. Så det är ju vårt team ju. Så det känns ju underbart såklart. Och även som förälder då ju. Och det var ju härligt, hon fick en fullträff i ett stort lopp, för det har jag sagt hela tiden. Hon kan vinna ett årgångslopp om det klaffar rätt dag. Och det gjorde det ju. Nu. Så det kändes rättvist. För hon har ju varit med och i de flesta finalerna och placerat sig ju. Men det måste ju vara stolpe in också ju när det väl gäller ju. Och det är ju kul att just vi då har blivit månadens hästägare, bara för att det visar ju att med ganska små medel kan äga en travhäst. Och visa även andra som vill komma in i travet hur egentligen ganska lätt att äga en travhäst och om man lägger upp det på ett rätt sätt. Det här är ju egentligen en inkörsport i travsporten för alla. Ett exempel för alla hur lätt det är att komma in. Nu är det ju inte lätt att vinna storchampionatet, för det föds ju kanske 4500 hästar om året och det är bara en som kan vinna. Mm. Och vi hade ju lyckan då att det var vi som var en. Fortfarande nummer 4, Neona Princess. 12 Backfire tar upp jakten. Johan Untersteiner, Johnny Taxter. 4, Neona Princess, 12 Backfire. Invändigt så är det nummer 4, Neona Princess. Johan Untersteiner vinner storchampionatet 2014.